En dag om året borde alla låtsas att döden vilar i ett vitt schatull. Inga stora illusioner krossas och ingen skjuts för $4 skull. Världskatastrofen sover lugnt och stilla emellan lakan på ett snyggt hotell. Inget rep gör någon broder illa och ingen syster slumrar vid ett skjutet spjäll. Inga män blir plötsligt sönderbrända och ingen dör på gatorna just då. Visst är det lögn. Det kan väl hända. Jag bara säger, vi kan låtsas så.